Hallå, det var det fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Jag har precis stylat om vår BRZ. Så att nu, alltså den ser ut som en riktig ny på speedbil. Ni ser, orangea färgen är lite annorlunda. Och sen också så har den såhär dekaler och allt över hela. Alltså det ser ut som en riktig ny på speedbil. Det ser ut som en bil man vinner så här halvvägs igenom spelet och bara race, alltså ni fattar. Det känns verkligen så. Jag tycker om den, jag gillar den. Det är kul att köra lite dekaler. Jag är ingen världens fan av så här. Ja men typ sånt här, massa dekaler och grejer annars. Alltså visst på rätt bilar, jag menar så här, Fast and Furious bilarna, här snackar vi. Vi ska idag hörni, att vi ska plocka hem en ny bil faktiskt. Vi har 800 000, jag satt och körde lite race igår och fick lite pengar. Det vi gör idag är att jag, vi kan ju börja dra och köra race först när vi ändå är här. För vi kan ju, man får ju så gratis pengar liksom. För er som inte vet, det finns ju de här två racen här. Jag vet den, det är Resort Circuit. Och det är liksom så här 400 plus eller 400 klass som gäller. Men jag tror vi har klarat den med typ en 320 bil utan större problem. Så att alltså, tänk inte så mycket på varför rating jag har på bilen. Utan ifall jag låser upp det racet, jag tror man låser upp det rätt sent. Ja, alltså i level, typ så här level 40 eller någonting sånt. Så se till att köra lite då, för det är jättevärt, man kan få så mycket pengar. Eller man kan låsa upp det tidigare till och med, men man låser upp den höga nivån så man kan få mycket pengar senare. Den låser man upp till 40 eller någonting. Eller när ens bil är viss rating. Så att se till att försöka låsa upp den här så snabbt ni kan. Kötta race, kötta level och köra race ofta. För de första två gångerna man kör det så får man 50 000 och 40 000. Och sen så måste man antingen gå tillbaka till lobbyn eller typ starta om sitt spel. Och då så kan man få 50 000 igen. För man får ju mindre varje gång. Så att det är fett värt att bara så här, köra så här, något varv runt race eller varv runt loppet liksom. Eller vad snackar jag om? Det är fett värt att köra ett varv när man ändå är i området. Det är det jag försöker säga. Så får man bara lite extra gratis pengar. Och nu har vi BRZ också, när de spelar snabbaste bilar. Så att jag menar, det är ju, det är ju ingenting som säger att inte, varför skulle vi, vi hade varit dumma för att inte hade gjort det liksom. Och just att det går så snabbt att köra, ni fattar. Alltså den BRZ är så snabb i NFS. Det är helt sjukt att man bara ändrar en swappar. Det är magiskt. Men det är många, många bilar i spelet som är så här lågvikt, stor motor, bra kombo, ni fattar. Det är galet. Ja, okej, vi glider förbi en Pagani som ingenting. Jag är taggad på att börja köpa lite så här riktiga superbilar, typ så här Porsche 918, Pagani Huayra, sådana saker. Koenigsegg måste köpa, den jag är taggad på. Ni fattar, det ska bli jättekul. Det vi ska göra dock är att vi ska som sagt dra till bilhandeln som är precis runt hörnet. Och så vill jag göra så att jag vill köpa en riktig polisbil, en anti-polisbil. Tänk att vi är ute och kör på natten, då har vi typ så här valet. Antingen tar vi så här en så här snabb bil typ som BRZ nu, som är så snabb och schysst och kul att köra. Eller så tar vi en antipolisbil. Och då tar vi vår megatruck. Alltså det ska se ut som en pansarbil liksom. Och så köttar vi med den. Hänger ni med? Ni fattar, det vore så kul. Så har vi en riktig så här en typ pickup truck. Alltså så här Tesla Cybertruck liknande bil. Och bara manglar med. Så om vi bara uppgraderar så att inte, för typ den här BRZ. Nu kan jag typ trycka på B. Så ser ni min power-up längst ner till höger. Det är att jag kan så här, reparera bilen typ halva HP. Vilket är fett nice. Men det är så här, det är bra typ för flykt. Ifall jag typ blir manglad av polisen och behöver hila bilen, då är det perfekt av den. Vi ska vara tvärtom. Nu ska vi ha en bil som inte blir manglad av polisen, utan den som manglar polisen. Alltså det är vi som ska jaga poliserna, inte tvärtom. Okej, okay? Vi blir alltid jagade av polisen, men inte längre. Alltså inte längre, mina vänner. Nu är det vi som ska jaga dem. Så vi behöver en sån bil, någon bil som ska leva upp till den hypen. Och jag har snackat om det sen typiskt startade NFS. Så att vi har egentligen nog med pengar, vi har låst upp alla bilar i spelet. Så jag tänker att det är perfekt dags nu. Hur mycket pengar fick vi? 1,42 fick 50 000. Så jag kör en gång till så möts vi borta vid bilhandeln sen. Jag tror jag kommer få 40 000 nu när jag kör den här gången. Alltså. Jag har nästan en mille på kontot. Och förhoppningsvis räcker det för att köpa någon bra bil. 901 000 har vi. Vi börjar här, en pickup då. Nej, den är inte rätt känsla. Så polisen skulle inte bli rädd ifall de såg den. Så jag bara tror att det var en hillbilly som var ute och hade en joyride liksom. Så att, nej, här då, kolla här, truck. Colorado, Chevan. Lite. Vad är det för baksäte på den här bilen förresten? Nej, det var ju bra baksäte. Okej, man får ändå plats med benen där, ser ut som. Om man ändå hade kunnat gå in i bilen och kolla för sig själv. Men vilket sjukt baksäte. Okej, den här är inte dum. Jag vet att det finns en Ford Raptor i spelet, så den känns ju roligare än den där. Här. Land Rover. Nej, inte riktigt känsla. Här är Raptor, va? F150 Raptor, den är ju fet. Kolla, den här är ju mycket, mycket fetare än Chevrolet vi såg innan. Kolla, det här är ett vettigt baksäte. Det är så mörkt och så tonat som man knappt ser in, men det är ett vettigt baksäte. Varför, när de visar de här bilarna förresten, varför är vi typ i ett kolsvart, mörkt rum
med bara massa lampor. Fattar ni hur snyggt det hade varit för vi typ var på en strand istället och bara typ lite palmträd i bakgrunden? Eller ni fattar typ något sånt? Ute på en parkeringsplats. Åh, varför har vi inte gjort det för? Det här är ju jättefult. Jag vill inte kolla på bilarna i sådär miljö. Det hade varit mycket mer nice att vara på typ en parkeringsplats som man typ såhär, ser lite såhär, schyssta, såhär, stylade bilar i bakgrunden. Får lite inspiration eller någonting. Tänk typ såhär, garaget från såhär, Fast and Furious 2. Där Tej håller hus. Ludacris. Okej, här är tre stycken bra. Vi har Range Rover, inte dåligt. Vi har BMW X6an. Det här är ju en pansarbil, men den känns lite för... Den känns inte riktigt rätt för att typ jaga polisen. Den är säkert bra för att fly från polisen, såhär bankrånbil, men ja... Och rapparbilen, jag vet inte. Iskuben. Alltså, fet bil, men är den rätt för att mörsa polisen? Jag tror inte heller. För vi ska ju verkligen ha en så här. Ni vet den här scenen från Fast and Furious 2 när... Det är... det finns inga mer pansarbilar här. Den här scenen från Too Fast and Furious när de kör sina bilar och så åker de in... Alla, de är precis flytt från den här grejen. Så kör de sina två bilar och så åker de in i ett garage och de har massa polis efter sig. Och så bara fälls garagedörrarna ner, de går in. Alla poliser står utanför, helt redo med pickorna och helt redo liksom. Och så bara så öppnas dörrarna, alla poliser bara vad som händer. Så bara kommer det så här 40 stycken gigantiska monstertruckar och bara kör sönder poliserna. Bara kör över dem. Alltså när jag var typ 7-6 år gammal och såg det där, alltså jag typ kissade på mig, det var det coolaste jag sett i mitt liv. Alltså det var på riktigt det bästa jag hade med. De bara kommer ut, kör över alla poliser. Och sen efter det, alltså när alla polisbilar så kvaddade, kommer ut såhär 150 stycken såhär tunade sportbilar. Alltså såhär japanska trimmade liksom bilar. Bara såhär 370 Z, Eclipse, allting liksom. Och man bara, det här är bästa scenen jag har sett. Och så åker alla iväg. För då är grejen, helt plötsligt så jagar de två stycken såhär tunade bilar, såhär japaner. Man bara såhär, okej, men det är inte så jättesvårt att hitta dem i Miami. Men sen när det är 300 stycken ute på gatorna, vart börjar man ens leta då liksom? Det går ju inte, man bara smälter in. Så att det här får ju bli vår sådana monstertruck från starten, eller hur? Det blir det. Okej, då tar vi och drar hem till ett garage och pimpar vi den. Jag hoppas vi har mycket bra mods. Jag vill se mycket bra mods på det här, alltså det vore kul. Okej, performance-mässigt då. Ska vi engine swappa? Det är en V6 i... Åh, V12! Ja! På 700 häst, det kostar 500 000. Nej, jag vill inte, alla mina pengar. Åh, V12-truck. Jag vet inte, 640, det är ju så dyrt alltså. Då kan vi gå upp till 715. 1500 häst kan vi få med det här alltså. Har de ingen vettig? Alltså, det är så dyrt, vad kostar det att bara... Alltså, varför är spelet så dyrt? Jag fattar inte verkligen. Det är så konstigt. Okej, vi gör det. Hatar mitt liv just nu. Vi klämmer i en V12. Vi kan inte köra V8, det är klart vi kör V12 alltså. Ja, 1200 häst kan vi gå upp till. För 454 000. Alltså här har vi en V8 vi kan slänga i som vi kan gå upp till 1500 häst. Men vi vill ha en V12, det är mycket roligare. Det är mycket roligare, jag tror jag lambar V12, eller hur? Okej, vi har en crankshaft, vi kan equippa den. Här har vi en ECU, kan vi equippa den? Vi får väl ha sådana redan. Och efter vi satt på lite mods och sånt så har vi hamnat på 996 hästar. Och vi har 330 rating. Så att här börjar det roliga. Vi har kill switch jammer eller repair kit. Okej, vi tar repair kit då. Två repair kit. Och sen så tar vi här. Det är den här som är roligare. Den här passiva. Som gör så vi kan typ skada bilar mer eller ta mindre skada. Här är damage reduction så vi inte tar lika mycket skada. Större nitrous eller damage increase. Jajamensan, den tar vi. Nu är det ju här monster alltså. För 700 000. Och vi har inte ens börjat modda den på insidan eller på utsidan liksom. Vi har bara trimmat upp den. Okej, nej vänta. Det här börjar likna någonting. Det finns lite extra lisen. Lite fult, men vi får se, vi kanske tar den. Oh, ledramp. Yes, ledramp. Ey, vad nice, kolla, det är klart vi ska det. Alltså, fattar ni vilken sjuk chans de har här att typ bara så här kunna göra så man kan typ modda den och klämma på ett par extra däck där bak. Alltså här, göra så här Post Malone-trucken liksom. Fattar ni hur fett det vart? Okej. Här är ju bodykit, den behöver vi bredda den lite. Vad är det där? Va? Kan
snälla hon förklara för mig. Man bara, jag vill att mina däck ska se så små ut som bara möjligt. Det är det sjukaste jag har sett. Jag vill ju typ ta den bara för att den är så rolig. Okej, men nästan vi ska ta den här då. Den här är ju fet, vi tar den lilla. Det ser ut som så här Rocket Bunny lucka, så vi kör den. Nej vad gud, vad sjukt. Okej, side, här är däcken, väntar vi med sideskirts då. Ja men kolla här börjar jag. Vilken ska vi köra? Sån här sidosteg är tydligen. Det är tydligen coolt, alltså det ska man ha. Jag är ingen världens fan av truckar, men jag är lite så här, jag är lite kär i de här truckarna. Jag skulle ju lätt vilja ha en fet truck. Jag vet inte vad jag skulle göra med, men jag vill lätt ha. Fattar ni vad jag menar? Är jag konstig som tänker så? Åh. Oh. Alltså jag gillar ändå Ford-loggan, men den ser ju biffig ut med den här. Vi tar bort Ford-loggan, för det ska vara en antipolisbil alltså. Okej, okay, front bumper. Hoppas det finns något bra här. Åh. Oh. Skojar du? Ja, men perfekt. Den här var ju snyggast. Men den här kändes ju mest biffig mot polisen. Alltså vi ska ha en antipolisbil, mina vänner. Det är det jag får tänka på allting. Vill vi ha de extra lyserna här? Det blir bara lampor på den här bilen i så fall. Vi kanske skippar det. Jag vet att vissa är så här more is more, men vi kör less is more taktiken, okej? Okay? Jag tror det är bättre. Har vi uppgraderat allt redan? Finns det avgasrören? Finns det några sjuka avgasrör? Nej, vem sätter på så här chakotan avgasrör på en truck? Det gör man ju bara inte. Alltså jag är ledsen, men det är ju mot reglerna. Okej. Okay. Mm, lite tråkigt. Ja, det är den här pansarlucken. Vi kör. Alltså den stock var typ nästan snyggast. Vi kör den där. Jag vet inte, den såg typ rätt stock ut. Finns det någonting mer här bak man vill ändra på? Spoiler! Let's go! Vi kan ha spoiler! Vi kan ha en spoiler! Jag är ledsen, vi måste. Det ser så hemskt ut, men vi kan ha en spoiler. Vi kan ju inte banga på en spoiler. Alltså, taket. Lightbar. Vänta, jag ska bara kolla. Jag vill ta bort vår lightbar. Man kunde ta bort remove items där. Såg ni, man kunde göra någonting på taket. Snälla säg något värt. Oh! Nice. Eller då får man inbyggd. Nej, jag vet inte. Den blir så klumpig alltså. Han blir väldigt klumpig med den här på. Han är ju redan klumpig med spoilern. Alltså han ser så ful ut, vad sjukt. Alltså, åh, vad har vi byggt? Vad har jag gjort? Förlåt, jag är så ledsen. Jag vill bara att vi alla fattar att det här är bara ett kul bilbygge. Och jag ber om ursäkt alltså. Jag ber så mycket om ursäkt. De har en polisrap här då. Men den är lite tråkig. Alltså den är ljusblå och så här. Man vill ju typ, den kanske är rätt snygg för sig. Jo, vi kör den alltså. Vi kör den. Jag skippade takgrället, skippade den här grejen på taket. Det blir för mycket med spoilern tycker jag. Jag menar, spoilern är ju rätt så nogbar den. Wow, vad fult det är. Alltså, att man ens kan göra så. Alltså, där. Och så camber. Camber på framdäcken bara är viktigt. Så att det ser ut som att det är något som är feljusterat. Vänta, V12. Det låter så fel. Där är... Vi kör bara allt alltså. Vad hemskt ändå. Tänk att min första. Åh, kolla alla LED-lampor och allting funkar på bilen. Det är nice. Det ska Ghost ha cred för att de har fixat det. Nu är vi över till natt alltså. Det ska man ändå ha cred för att de har fixat så här natt. Eller vet jag, fixat lamporna att de är så här funktionella. Typ i GTA så en på 10 var bilen som har LED-lampor. Det funkar LED-lamporna på. Det är svintråkigt. De vill att det ska funka för det finns där. Känns inte som det ska så svårt. Kanske inte behöver ge någon effekt i verkliga spelet, men bara att de funkar liksom. Men det vore en grej som vore nice. Jag borde göra en egen polisrap. En sån här svensk polisbil livery. Sitta typ 1-2 timmar. Okej, okay, avgasröret låter riktigt konstigt. Låt mig, hör ni. Det där metallljudet. Den tar vi bort. Alltså jag fixar det med en gång. Jag hörde direkt det där lite konstigt. Okej, okay, vi sitter i en V12-truck. Allt med det här är konstigt, men ni fattar vad jag menar. Glöm inte bort att den har spoiler på sig förresten. Det får ni absolut inte glömma bort. Alltså jag vet inte hur jag har lyckats, jag fattar inte. Alltså det är... Nej. Nej, det är sjuka som jag. Okej. Vad är det här för spel? Varför finns det? Är det någon som någonsin har sett en sån här spoiler på en bil i verkligheten? På en truck? Är det någon som någonsin har sett en truck spoiler i verkligheten? Så får ni jättegärna skriva det. Alltså, det vore så kul att höra. Det sjuka ändå är att vår challenge för natten är att take down 4 cops.
Och det är det som är grejen som är skönt, att den här bilen, visst vi kanske, hur mycket har vi lagt på den? Åh, 700 000. Den kostade 700 000 och den ser ut så här. Vi hade kunnat köpa typ en Aventador SVJ och var stolta över vår V12. Jag skäms ju att det sitter en V12 här. Alltså jag mår ju dåligt över det, men det är jättekul. Det är jättekul, men jag mår ju dåligt över det. Alltså fattar du vad jag menar? Typ nu när vi gasar och man hör V12an öppna upp, alltså 200 km timme där, man mår ju inget bra. Det är ju bara hemskt. Det är bara hemskt. Det är något som inte är hemskt dock. Min Instagram alltså, det är dags för lite self-promotion mina vänner. Ifall ni vill, alltså ni får jättegärna ta och droppa en follow till mig. Jag heter L22Pix. L22 har redan tagits, jag heter L22Pix. Som pictures, alltså bilder på engelska fast P-I-C-S. Så simpelt alltså. Det finns också länket i beskrivningen, slipper ni hålla på och söka för er själva. Eller så jag tror till och med kommer upp ifall man söker på L22 på Instagram. Jag är inte säker, ifall någon vet så får ni gärna kommentera, men jag tror det gör det. Jag är inte helt säker. Men vad sjukt ändå att den här bilen så snabbt. Alltså kolla, här. Här har vi liksom en riktig Lambo-motor. Vi bara körde förbi den utan problem. Jag kan inte svänga dock. Det är en grej jag märkt precis när jag körde till racet. Jag kan inte svänga. Det här med att svänga är någonting som är, det är en lyx jag inte har riktigt. Jag vet inte, kan jag live-tuna den? Här, jag gör lite live-tuning medan vi racer traction control. Kan den hjälpa oss eller? Sådär. Okej, traction control är på nu. Nej! Nej, fortfarande kan jag inte svänga. Kan inte svänga den. Hallå, vänta. Kan vi testa? Ska vi börja experimentera på den här? Försökskanin. Hej då! Eller? Nej? Jag fick inte en så bra träff på honom. Jag tänkte att vi skulle försökskanin honom. Jag vill ha någon jag vill testa. Bara knocka och bara se vad som händer när vi... Alltså, jag kan inte svänga! Det är så jobbigt! Jag har lagt 700 000 här bilen, men jag kommer inte kunna svänga med. Jag får bromsa, handbromsa typ det jag kan göra. Men det som jag säger, vet du, är att vi har lagt 700 000 i den. Men när vi ändå får till den tunen till perfektion. Och jag tänker sen kan vi också pimpa den snyggt. Alltså vi kan ju göra en svart. Vi kan ju ta bort den vingen. Vi kan typ ta bort någon LED-ram så att den ser lite mer naturlig ut. Och bara typ ha den som en fet såhär polistruck. Då tror jag att den kan vara snygg. Kolla där. Den sladdar till lite, okej. Men ni fattar, ifall vi gör det så tror jag att den kan se riktigt bra ut. Och då kan vi alltid så ha det typ när vi behöver göra såna grejer typ så här knock for eller så här take down for police. Då är det perfekt bil att göra det med. Istället för att typ ta ut sin Lambo liksom, ni fattar. Men samtidigt, jag vet inte ifall den här bilen har en plats i det här spelet. Alltså, jag vet inte ifall någon bara körde, jag ska köpa min nästa bil i Need for Speed. Jag vet inte ifall, jag krockade in honom i mållinjen, grattis. Nej, jag kom tvåa, jag krockade förbi honom, vad synd, stackaren, jag kom förbi honom precis här. Men ifall någon säger bara så du, jag ska skaffa en bil i Need for Speed, varför bil ska jag köpa? Alltså typ när folk säger det till mig i GTA, jag bara, men har du en typ Night Sharks, är bra bil att så här åka runt i free mode med så att du inte kan bli nedskjuten. Har du en flygande motorcykel? Har du en pansarbil? Har du en sportbil? Har du en Wagner? Alltså jag ställer alltid sådana saker. Typ så här, är det någon av de här bilarna på listan som du inte har? För det här, de här bilarna på listan är så här bilar du borde ha för att de är bra att använda. Du kommer ha användning för dem. Men typ i Need for Speed så är det bara så här, när man bara, varför bil ska köpa? Jag säger bara, köp en snabb. Alltså det är så här, jag tror inte riktigt den här bilen har... nej, det är vatten här. Jag tror inte den här bilen har en plats alltså. Jag känner inte ett behov av en antipolisbil, eller? För egentligen, alltså vi skulle lika gärna bara kunna... Ta en bil som är lätt att köra. Och bara sätta på moddet så att man tar mer skada på andra. Men jag ska testa, jag vill se hur mycket skada den här bilen kan ta. Vi har poliser framme, jag försöker bara komma ikapp dem här. Tja, stanna. Okej, här. Åh, vad många poliser var. Jag vill kolla, hur mycket skada tar vi på vår bil? Och hur mycket skada tar de på deras bilar? Än så länge har vi tagit rätt så mycket skada på våran. Ser ni, vi har ändå tappat en bit på det. Okej. För jag bromsar, jag tar mycket skada när jag bromsar ju nu. Är att vi har weak points på vår bil, alltså för kolla, nej kolla vår bil alltså. Wow, halva livet borta på vår antipolisbil redan. Hallå, det var jag som skulle, jag sa att jag skulle jaga er, men jag är typ rädd för er. Låt mig vara. De är ju läskiga alltså. För jag vill ha en bil som jag kan gå ut och jaga polisen med. Alltså jag jagar Crash Track Cop. Men vår bil, kolla vår bil, då tar vi så mycket stryk. Vi tog, men den... Nej, jag vet inte. Jag tar en reparation. Jag behöver ta en reparation redan. Där, så. Nej, än så länge är jag jättebesviken.
För visst, jag kan tuna om den så att det är lättare för mig att köra den. Här då. Ah, jag missade. Jag tog 4 nitros resten istället för en stor, så att vi kan ha så här många små nitros och jobba med. Kan jag få... Kolla, kolla, han träffade oss lite halv. Crash the cop, han kraschade sig själv snarare. Ska vi ta crasha 2 poliser än så länge då? Kolla! Crash the cop! Okej, okay, men så är det vårt liv. Halva vårt liv försvann, men en polisbil försvann. Där då, crash the cop! Där då, nej, den tog ingen skada. Okej, okay, så att den skadar ju dem ändå. Men ni ser, alltså jag får inte bli... Där skadar den inte. Alltså det är mycket, man måste träffa dem. Damage critical. Okej, okay, fan, men en nödreparation. Ah, den är inte så bra som jag vill alltså. Den är inte det. Jag trodde det skulle vara ultimata megatrucken. Det kanske är spoilern. Polisen kanske inte blir vänta här. Full on kollision. Ni tror. Där. Han blev inte ens kraschad. Jag körde in alla typ 250. Med en megatruck. Han då? Nej. Här då. Fronta mig. Där, han dog. Här då. Eller Need for Speed, de dör inte. De blir skickade till stationen. De får donuts och en varm filt. Här. Där. Nej, det där var nice. Det där var nice. Nu börjar det likna något. Här då. Nej, missa. Kan vi ändå paja många poliser? Vi pajar 4-5 bilar. Här då. Den där skadar ingenting. Okej, så att det är allt det handlar om är vart på bilen jag träffar dem. Och vart på bilen, och vart på... jag håller på att dö. Och vart de träffar mig, hänger de över med där. Ifall de träffar mig innan, alltså så här, jag kan träffa dem. T-bona gör dem, absolut, då klarar jag mig. Ifall de kör in i mig eller vad som helst, då är jag körd. Alltså på riktigt, ifall de kör in i, vad heter det, in i baken på bilen, så är det kört. Det är kört. Jag är level 5 hit, va? Vad sjukt. Det där är ändå nice. Det där är ändå nice. Okej, okay, har vi en... Jag vet inte om jag kan pausa, jag tror det. Jag vill köra hit, det här är hit level 5 racet. Okej. Okay. Rhino incoming. Sväng av. Oh my god. Okej, okay, jag försöker bli av med polisen nu. Jag vill försöka köra level 5 racer, för det är ändå nice. Alltså jag vill inte, jag tänkte att vi skulle säga kanske krocka någon polisbil, bli av med dem och sen så skulle vi vara klara. Aj. Okej, okay, vänta, vart har vi hopp? Vi har hopp någonstans. Det är rakt fram av hoppet, eller hur? Här är hopp också, vi kan ta hoppet. För poliserna kan inte följa efter hopp. Jag vet inte varför. Det är någonting med poliserna som... De pallar inte hopp. Okej, de är pallar hopp. Okej. Det här är ju... Det här är ju ett läge jag vill krascha polisen. För att jag säger, jag har den stora bilen. Jag vill att, jag, för jag känner, alltså än så länge, jag känner inte att det är någon fördel att jag har den stora bilen. Vi har pimpat en truck för 700 000. Men jag känner inte att det är någon fördel alltså. Jag känner inte att det är någon fördel alls egentligen. Rhino incoming. Jag känner mig bara räddare snarare. Fett synd för Rhino. När jag körde den ner, jag bara tog en uppfart på någon liten... Vad kör jag? Jersey Shore boardwalken eller något alltså. Ah, vad gör han med mig? Okej, okay, alltså jag tackar inte dig. Det är rätt soft. Här fram, här vi hoppa. Här vi hopp. Det finns ett bättre hopp. En bit fram, men vi kan ta den här. Den där kan de aldrig leva för efter. Crash the cop. Perfekt, där åkt en. Crash the cop, en till. Escaping. Men vi har en polishelikopter efter oss. Ja, vi klarar oss. Escaped. Okej. Okay. Vad händer med polishelikoptern? Åh, nej. Här kommer polisen framme. Okej, okay, vi tar den här då. Jag försöker ta oss. Kolla, vi ska ner dit. Alltså, vi ska hela vägen ner dit. För det är ingen idé att köra in i garaget nu. Vi är ingen rep. Alltså, vi är 160 000 rep. Det är ju ingenting. Eller alltså, för sig gånger 5. Jo, för sig. Så vi är inte mycket rep. Nej. Ja, alltså, man vet inte vart det är vatten och inte. Jag lär mig aldrig. Alltså vi har ändå 500 000 rep. För att vi har gånger 5. Så att gånger 5 är det som räddar oss. Jag antar att vi fick gånger 5 efter vi fick alla, att vi krockade alla poliser. Så att det, vi ändå lyckas krocka en del poliser den här kvällen. Men jag vet inte ifall det är bilens skull eller för att det är att vi har nära damage increase. För nu gör det så att vi skadar mer på poliser. Jag har aldrig annat än förut. Jag brukar bara ha att poliser skadar mindre på mig. För jag flyr från poliserna. Nu har vi jagat dem. Men alltså ärligt talat, jag tror ändå det kan vara en bra bil att få level 5 grejer snabbt. För jag vill köra nattrace. Jag vill få level 5 hit, level 5 race liksom. Och typ det är vad vi gör nu. Alltså här har vi det här framme. Och vi låste upp det på typ en sekund. Det är inget svårt alls att låsa upp det. Det är bara klocka lite poliser så har vi klappat klart.
Och vi borde ändå kunna vinna det ifall vi tunar bilen rätt. För bilen är feltunad nu känner jag. Jag behöver sätta på andra delar. Jag har trackdelar på nu och det är ju inte någonting som man, jag rekommenderar. Alltså, för det var ju inget vidare. Okej. Okay. Vad tycker ni? Alltså? Vad tycker ni att det är värt att skaffa en sån här? Är det någon som har en själv? Är det någon som har en sån antipolistruck? Alltså en sån här riktigt stor bil som ni har för att jaga polisen med. Jag vet inte. Jag vet inte ifall det var rätt alltså. Vi får se, vi försöker klara racet, jag vill försöka vinna. Låsa upp lite ultimate delar, hoppas att det blir något sånt. V12 rekommenderar dock inte, sätt i en V8 istället alltså. Gör det, det blir fetare. Sätt i en schysst V8 som bara låter bra. Oh my lord, det bara brinner allting på racen nu. Sätt i en schysst V8 som låter bra. Och sen tunar den. Jag vet inte, jag tunar den rätt mycket för bana, för track liksom. Kanske offroad som är bästa tuner man kan köra. Här är polisen framme, redan jagade, okej okay. 8% av racer klart, så det är inte jättelångt race alltså. Okej okay. Försöker vinna. Ja, en pulsar framme. Nej. Escaping, bra. Jag tar nitro. Hallå Matteo, vad gör du? Släpp förbi, störst går först eller? Såg du han på ramme, vilket du svänger sig precis dra nitro, det är helt onan. Vad drygt. Vad drygt. Alltså mina vänner, jag vet inte vad jag känner. Den här bilen, jag vet inte ifall den är feltunad. Alltså att jag har fel däck på. Är den bättre med typ offroad däck? Är det något sånt? Men den, alltså jag gillar den inte. Jag gör inte det. Den är inte jättebra på att krocka polisen. Den är inte bra på att köra race med. Jag ligger sexa. Jag blir krockad av en Rhino. Jag kunde inte svänga undan alltså. Jag körde ju bara rakt fram och det gjorde han med. Jag kan inte svänga. Han bara, inte jag heller. Körde han rätt in i mig. Jag blev bara, tappade allt HP på bilen. Så att alltså, wow. Okej. Jag såg det hända, det där var rätt coolt. Alltså det är ingen skön bil att köra med. Alltså det är ingen nice bil, jag gillar den inte. Escaping här, den är polisen framme. Och den är inte speciellt bra på att krocka poliser. Den är bra på att typ så här träffa dem rätt ibland. Ju är den ju volatile part. Jag kom femma, jag vet inte om jag kunde göra det. Jag tror att man kunde vinna. Men vi fick den. Nej, jag fick polisen efter mig. Det där gjorde ingen skada på dem alls. Alltså, det är ju sådana där läge jag vill ha, jag har den här bilen till. Typ när de, kolla, när de går fram för att pitmanövra mig och jag bara krockar dem. Det är det jag vill ha den till, inte typ vad den används. Rhino incoming, vart ska jag svänga? Alltså ni fattar, för jag har ingen användning för den riktigt. Den är bara ett hinder, vilket är jättetråkigt. För jag hade gärna velat så här, känna bara, vad nice att vi har en sån här bil. Vad glad jag blir. Men tyvärr inte. Jag behöver gå med till en bensinmack förresten. Vi har en rakt bakom oss. Försöka ta den då. Den är så seg den här bilen också. Så det är svårt att komma ifrån dem. Jag vill gärna, alltså nu vill jag bara in i garage. Oh my lord! Sorry, men damage critical. Varför får jag damage critical? Han körde in i sig själv. Jag gjorde ingenting på den där killen alltså. Det var han som krockade mig alltså. Okej, här. Nej! Sluta! Min bil håller på att paja. Oh my god, alltså jag har inga repairs left. Jag har aldrig varit med om det förut på det här sättet. På det här sättet har jag aldrig varit med om det. Men kolla, nu är en polis bakom oss. Kan jag krocka? Rhino incoming. Okej, det är lugnt. Kan jag krocka honom? Kolla, för kan jag krocka honom så är det här jätte... Nej, nu har jag två poliser. Alltså, det går inte som jag vill. För jag hade jag kunnat krocka dem där och bara köra in i garaget. Alltså då hade jag älskat den här bilen, men jag kan ju inte riktigt. Den funkar inte som jag vill. Och då är den så här, den är inte som jag vill. Den är för svag. Jag gör för lite skada på polisen. Det här var ju bra för sig. Och den är för seg och jobbig att köra alltså. Och vi har ändå en V12 igen alltså. Jag menar, kom igen, jag är en V12 med 1000 häst. Men det är det som är problem, han väger ju som en tank. Fast han har inte the capability som en tank, vilket är tråkigt. Han har inte tankegenskaper när man vill ha liksom. Det börjar gå dåligt för mig mina vänner. Jag börjar få slut på liv. Jag har letat efter hopp här framme. Nitro. Krocka inte mig. Jag har så många poliser efter mig. Alltså den är så seg den här bilen. Men jag har ju världens högsta. Alltså ser ni mycket. Här kanske. Men ser ni mycket bank jag har eller på rep. Alltså jag har ju typ rekord nästan. Escaping. Kom igen. Jag ber. Vart är närmsta garage? Är det här då? Okej, escaped. Okej, ta mig till garaget snabbt nu, pansarbettan. Pansarbettan, ge oss ett nytt rekord, all right? Jag tror det är ett nytt rekord, alltså. Jag har så mycket grejer. Jag vet inte ens om jag bryr mig om rappen längre, men... Jag har så mycket grejer. Kom igen. Okej, det här kan hända, alltså. Det här kanske händer. Nej, polis kommer framme. Nej, han kommer inte hit.
Kom igen. Vart är garaget att komma in? Kan man komma in här från andra sidan? Snälla se om man kan det. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Vilket avslut på videon, mina vänner. A new volatile part. Vi glider in med nytt rekord. Det var lite svettigt på slutet. För jag hade inga reparationer kvar. Ja, alltså där var, hade de klockat mig med, var körd. Så att, okej, okay, polisbil, antipolisbil. Jag ser den är så stor som jag ser inte ens banken. Hur mycket rep fick vi? 64 000. Jaha, fick vi så lite? Jag trodde det var 324 000 gånger 5. Jag tänkte fel, jag trodde det var 324 000 gånger 5. Okej, okay, jag fattar. Det var inte alls något rekord. Men vi fick en volatile part, vad fick vi då? Får se. Ja! Ultimate, nice, Ultimate Nitro. Perfekt, jag vill ha den där, alltså. Jag vill ha den där. Men jag vet inte, jag tänker så här, customization, alltså jag tar bort. Nej, vi gör så här, vi målar om den bara, okej? Okay? Edit wrap, vi målar den bara någon schysst blå färg, alltså. Jag tar bort liveryn typ, det ska ju, alltså fattar ni? Jag tror vi gör det, eller hur? Så där bara, alltså lite snyggare. Fortfarande mycket kvar att göra på bilen, vi behöver ta bort spoilern, tänker ta bort bodykittet. Jag vill ju ha fetare däck, men det gick typ inte att få, alltså. Men jag menar, det är någonting i alla fall. Antipolisbilbilen. Den får en stark femma av mig. Eller en mellans femma. En riktig mellan femma får den. Den får en mellanmjölk av mig. Det var kul att modda den, var det? Den är inte jättebra. Man behöver inte ha en sån här. Det är typ det jag menar. Man behöver inte ha en sån här. Ifall ni skaffar den så kommer ni säkert inte bli besvikna. Men köp den bara i så fall för några truck. Inte för att typ ska fly från polisen med. Hörrni, tack så jättemycket för att ni kollat. Vi syns i nästa avsnitt. Hej då!